I natt så kom beskedet att försvunnen svenska FN-medarbetaren Saida Catalán har hittats död i Kongo-Kinshasa. Saida befann sig i Kongo där hon var anställd som humanitär expert i FNs arbete i landet. Statsminister Stefan Löfven har kommenterat beskedet med sorg och bestörtning och att hon var en av dem som outtröttligt arbetar för fred och rättvisa och riskerade sitt eget liv för att rädda andras. Vi har också med oss Gustav Fridolin nu på telefon som har jobbat tillsammans med Saida Catalán tidigare. Gustav, vad var din reaktion på det här beskedet? En sån djup sorg. Hon lämnar ett mycket stort tomrum efter sig i Miljöpartiet och i bland alla som kämpar för fred, mänskliga rättigheter och jämställdhet. Hon hade så väldigt mycket kvar att ge. Hur kommer du att minnas henne, om du skulle beskriva henne för alla som aldrig fick möjlighet att träffa henne? Energi, intelligens, humor och ständigt på språng. Det fanns alltid mer att göra. Hon hade verkligen bestämt sig för att sin tid på jorden skulle användas till att försöka göra den här världen lite rimligare, lite bättre. Och det var också det som förde henne till några av de här viktigaste uppgifterna som finns i världen. Vad blir Sveriges reaktion på det som har hänt? Och Sverige kommer såklart arbeta oerhört hårt för att vi ska få veta exakt vad som har hänt och för att ansvariga ska ställas inför rätta. Det är så viktigt att det finns människor som är beredda att utföra de här uppgifterna. Vi behöver fler människor som Saida Catalán, inte färre. Och då måste det också vara så att när FN-personal, när biståndsarbetare blir måltavlor, att ansvariga ställs inför rätt. Gustav, vi tackar dig så mycket för att vi fick ringa till dig. Vi vet att du är på språng, du är på väg till Storbritannien. Vi minns Saida Catalán, svenska FN-medarbetaren som det nu har rapporterats har hittats död i Kongo-Kinshasa. Tack, Gustav.